så. Da er jeg nøyd. Hva skal du sitte? Sånn. En vanlig onsdag. Ja, vilket dag är det? Vad gör du när du är ledig, Vanessa? Jo, ja. Tatuera mig och persa mig. Men det känns som måndag, så för alla er som vet så har jag ju precis kommit tillbaka på semester. Ja, så gött. Var var du någonstans? Marbella. Åh, så härligt. Med min familj. Åh, oh, vad gött. Med andra barn. Det är jättetrevligt. Jag tänkte så, det är bara barn. Vadå? Men det är lite så. Nej. Det är typ, nej men män är som barn. Män är som barn. Nej. Det är det jag har hittat nu. Dagens visa ord. Nej, jag har hittat en man. Ska vi klämma lite? De som är känsliga kan bli lite lila, alltså blåmärken, få blåmärken när man klämmer. Jag brukar inte klämma känsliga tittar varnas också. Nu kommer det. Ja, okej. Okay. Alltså fan vad bra det är. Ska du vara varje dag? Ja, jag tänkte det. Så live alla. En live om dagen. Ja. Tack. In genom näsan. Ut genom munnen. Så det är bara sån, ha det. Ha det. Hallas. Ja, exakt. Det är typ färdigt. Ja. Så det går om du inte är från Malmö så... Va? Är du från Malmö? Jag är grund och bort, men jag är uppvuxen i Staffanstorp tyvärr. Ja, precis. Alltså jag är för två dagar, jag ska inte säga så mycket. Oj. Nej, eller hur? Du ska vara tyst. Oj. Men jag sprang så fort jag kunde. Jag flyttade fram till Stockholm. Du sprang hela vägen upp till Stockholm? Nej. Det hade jag gjort. Från Svedala. Det är värt det. Jag hade en liten Renault Twingo som tog mig hela vägen upp. Oh. Och sen tog det 2 månader så ringde Robert Kjergen mig och frågade om jag ville jobba på India. Whip, whip. Så har jag varit här nu snart 17 år. Oj. Se jag. Thank you. Ullalö. Du hörde inte en min. Nej, hon var cool. Cool. Du har någonting mellan benen. Jag vet.